Fredag, fredag, fredag. Märker ni att jag har lagat festligt topp på mig? Det där, ursäkta att jag började så sent. Jag blev lite divig av mig. Och det där en 4:15. Det är sådär att man låter fansen vänta. Nej, utan det var så här. Att jag gjorde just en intervju. Den skulle ta 5 minuter. Med Mark Levengood. Och så pratar vi i 40 minuter istället. Och bara bajs pratar vi. Jag ska ju prata, liksom, ställa frågor och intervjua honom för radion. Och så bara pratar vi och chattar. Han är ju chattar, Kajsa. Och jag är på så gott humör nu för att Mark Levengood är en av de där människorna som får en att känna sig sedd och viktig. Alltså helt fantastisk typ. Och han är super ödmjuk och behandlar precis alla lika, vet du. Helt vilken figur. Mark Levengood har börjat podda igen med sin sambo. Och jag lyssnar lite innan jag pratar med honom idag på hans podda. De är nog bra, de där karrarna. Titta vad jag har. Jag har ju så dåligt minne, så jag måste skriva upp. Fast jag pratar med Mark Levengood så kan jag ändå glömma hans namn mitt i allt. Eller vad hans sambo heter. Så jag skriver upp här på väggen att jag kan glutta. Ibland har jag haft, om jag haft någon live-gäst, så jag måste skriva på handen att Marilyn Manson. För att det är jättetråkigt om man får blackout mitt i allt när man pratar med någon. Men jag är inte så bra på namn. Jag är helt exalterad. Vet ni, alltså, tänk att det finns sådana människor som får en att känna sig lugn. Och lycklig och glad bara att de finns där och lyssnar på en och pratar. Alltså, jättefint. Sån skulle jag vilja bli. Att man ser människor och lyssnar och ställer frågor. Jo, vet ni hur det gick igår kväll? Det var skandal. Jag är ju ganska skötsam. Och igår hade jag en vän över hit hos mig. Och vi hade på svenska musavisa musiktävling. Och jag älskar det. Och då väljer man från någon spelapplikation. Det var en musikapplikation. Soundcloud. Nej, men vad heter de? No, de heter nu vad de heter. Och så väljer man fast 80s spellista. Eller 90s. Eller 2000. Eller så väljer man någon genre. Och sen har man tävling. Att vem kommer snabbast på? Inte. Alltså artister. För det är ofta svårare än det där vad låten heter. Och det spårar ut totalt. Alltså, jag brukar alltid hålla kontrollen ganska bra, men vi var uppe precis hela natten och skrek, skratta och spela musik jättehögt. Och nu kommer jag inte att våga gå ut ur min lägenhet på hela dagen, för att alltså, stackars grannar. Alltså, och ännu att okej, det är fredag idag, men det var ju ändå en veckodag. Och ja, så jag måste vara kanske inlåst hela veckoslutet, för att alltså, inte får man hålla på sådär, det är jättefräckt. Men vi hade så otroligt roligt och jag tycker det är sällan som det är sådär otroligt roligt. Och då måste man också kanske kunna kasta loss och njuta av livet lite. Jag har lite svårt med det. Jag måste alltid ha kontroll över allt, så, över ja, situationen. Så för min del var det plus att jag var upp hela natten som en glad tonåring och höll på. Men ja, så hade jag tänkt att det är fredag idag, då kan vi ta det lite mer chill. Att jag behöver kanske inte göra något, men sen blev det igen ändå extra mycket jobb idag. Därför, vi kommer att ha förresten en otroligt fin gäst. Det här är gästen som jag ser mest fram emot att ha, för att han har en ganska stor grej att fira idag. Så, jo, så det betyder att man får hoppa över lunch. Och som ni vet så är det här ju en sån här lunchsällskap som jag är till för. Och vi ska laga snabb lunch här nu innan vi får vår gäst. Och jag har vanlig ordning förberett lite, så att det här ska gå snabbt. Och ni vet ju när det är special times så behöver man inte anstränga sig så där extra mycket. Utan ibland så sänker man ribban lite och så det där, är man nöjd med det. Här. Det här är förberett som lunch idag. Det här är vad man kallar för en banan. Och de här kommer från Japan och de är exotiska. Bär. Det är faktiskt ett bär. Och det där, den är inne i sitt eget paket. Och
Så det kan jag ha som tips åt er att om inte ni orkar laga ordentlig lunch så ät åtminstone en banan. Okej. Nu ska jag lite förbereda mig för det där. Jag måste ta fram mina frågor för min nästa gäst. Det kommer att komma jättemånga fler tittare strax för den här gästen har sjukt många följare på Instagram. Och när man är med i liven så kommer få den där följarna alltid också en inbjudan. Så snart det här är 1 miljon människor att titta på det här. Och ni får också vara med och ställa frågor åt min gäst om ni vill. Men jag har sagt åt honom också att jag behöver bara 5 minuter för att jag tror att han är ganska busy idag. Ser ni hur mina händer skakar? Jag vet inte om det är på grund av gästen eller på grund av den här nattens äventyr. Men ja. Nu ska vi se. Tycker ni om det här momofejsen när man är så här och tittar? Så där. Och så där. Jag blir liksom inte snabbare på det här fast jag... Gästen med. Hallå! Hej! Hej Lasse, Reddrauma! Hej! Länge sen! Hej! Tusen miljoner grattis. Du har i natt klockan 00:00 släppt första singel på herrans många år, 4 år. Alltså på länge, ja det blev lite fel nog att jag har nog släppt under de senaste 4 åren lite musik. Men det har varit typ, förra året inte en dag, sen har det varit sådär en låt ungefär i år eller liksom så här. Jag är stolt över de låtarna och de har varit liksom, de har kommit från rätt plats och sådär. Men att det är inte... Det normala är det ju inte, att det vanliga är att släppa mycket mer och göra mycket mer musik. Ja, tidigare. Nu kommer jag tillbaka. Yes! Du har varit superproduktiv tidigare, men vet du vad? Att jag lyssnar nu, jag har lyssnat säkert 100 gånger på Marinated, alltså din nya singel. Mm. Som du och så du Tone Jones som prod, Tone Jones. Ja. Som prod. Och herregud vad det låter bra, och det låter helt annorlunda, det är helt annorlunda, lite sådär råare än tidigare. Ja, det är det alltså. Jag jobbar nu med mycket olika producenter, det har ju förstås också att göra med det att jag har också, jag producerar ju min första skiva liksom själv, allting utom en låt, och sen min andra skiva så var jag med, jag har alltid varit med och producerat hemskt mycket, eller inte alltid, men hemskt ofta, men nu har jag liksom velat göra mer av det som egentligen är menar rap. Genren, liksom det vanliga är ju det att rapparna får liksom beats, som man kallar det, bara att man får liksom produktioner och sen skriver till dem. Så nu, i alla fall de nästa 4 låtarna så de har jag jobbat med på det sättet. Jag jobbar med olika producenter från Finland, från Sverige, från USA, från olika ställen. Världen är liten när man använder nätet bara och vågar ta kontakt med människor så blir man överraskad. Människor är nog intresserade att göra musik också. Med finländare. Vet du vad folk säger också? Att den här tiden så är andra artister och sådär att folk ställer mera upp och att man vill vara mera, att världen har blivit ännu mindre än förut, att vi är liksom så, alla i samma båt och att det lönar sig nu att ta kontakt helt modigt för att vi har precis alla samma. Ja, jag tror det också och jag märkte det själv. För mig är det liksom konstigt att det börjar liksom, jag börjar må liksom bättre och jag börjar göra igen musik aktivt just 3 veckor före den här coronan kom. Och så det där. Så jag har också märkt det att sen jag har varit i kontakt med människor och liksom och så där. Så människor är hemskt liksom. Det är ganska många i alla fall, den kreativa branschen verkar det vara som att det är jättemycket människor som är helt sjukt ivriga på att jobba via nätet och göra allting vad man bara kan av den här tiden och försöka liksom bara kreativa och skapa nytt. Och det är ju liksom, det finns ju ingenting positivt i det här, men jag menar det, om det föder någon nu och människor blir kreativa och jobbar på sina, gör sina grejer, så det är positivt. Absolut. Orkar du prata om det här helt kort? Alltså det har varit nu i alla tidningar och överallt, men du har haft borrelia och varit riktigt sjuk i about 4 år? Ja, alltså det där. Jag blev nog överraskad att hur mycket publicitet det fick, men samtidigt så... Jag är helt ärlig när jag liksom säger att jag går inte omkring och tänker att jag är den där typen på tv och jag bla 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 och hit och dit och hur många följare och sånt. Jag hade nu inte väntat mig att, men nu tänkte jag att okej, nu kommer någon att reagera, men jag tror att det är för att runt borrelia så finns det så mycket
stigma och det finns så mycket olika information. Jag tror att vi nu först i Finland så börjar också människor förstå att det är inte så simpelt. För det är ju det som är det misstaget, att får man en, vad heter det på bunke, heter det fästing på svenska? Mm. Ja. Att får man en fästing och får man den där röda ringen, eller får man inte röda ringen, men om febern stiger direkt, så då har man antagligen borrelia och det räcker med att ta en stark antibiotikakur. Nästan hela min släkt har haft i kärgården borrelia flera gånger. Det har aldrig blivit något problem för någon, annat än en jobbig feber en stund och så här. Men så det som jag har fått, så det kallas liksom lite felaktigt också på kronisk. För kronisk behöver ju betyda att jag är nu, enligt mina labb och allting, så jag är frisk. Jag har inte mer. Men det, så kronisk är också lite vilseledande. Men det som ofta händer är det att man kan bara ha den, den gömmer sig i kroppen, du får inga symptom. Det kan gå flera och flera år och sen kan den mitt i poppa upp och den kan gå vart som helst. Att det är inte liksom någon skräckhistoria. Den kan gå till exempel, den kan mitt i att gå i syn för att du blir blind. Eller, ja. sen går den i motoriken och människor blir sittande i rullstol. Den är så jävla lömsk som en sjukdom bara kan vara. Och det här visste jag ju inte heller om. Jag levde också i den världen att PBE är det farligaste. Jag vill inte alls säga att det inte är farligt. Det är ju, herregud, jo. Men jag levde i den tron att för att jag har varit mycket i kärgården, så jag levde i den tron att okej, om man får borrelia så då är det bara att få antibiotika. Men sen när det här hände till mig så måste jag ju börja läsa själv upp och söka liksom läkare och rätt läkare som också liksom vet om den här delen av den här, när den hittas för sent, att vad man kan göra. Och det är en ganska råddig värld när man går in i den. Och det finns också mäkligt mycket fel information åt båda hållen. Det finns liksom den totalt ignoranta sidan hos många läkare som säger att det stämmer inte, att du är sjuk i huvudet, att du har inte något sånt här. För du kan också gå och testa borrelian och det kommer negativt tillbaka om du inte kollar det på från alla olika jävla håll. För den kan gömma sig så snyggt i kroppen att du tar blodprov och det syns inte att du har den. Den gömmer sig. Och så finns det den andra sidan som är så här att du ska hänga upp och ner från taket och yoga två gånger i dagen och på dricka etika varje morgon. Och liksom, sanningen ligger enligt mig, det här är lite förenklat, men sanningen ligger någonstans däremellan. Att för mig så det som sen till sist behövdes var det att kombination av antibiotika och medicin, helt liksom vanlig, traditionell medicin. Men skulle jag inte ha haft vissa andra burkar där bredvid så skulle jag inte bli frisk. Det är liksom alltså vitaminer och mineraler och liksom örter och sånt. Och det, för att jag provade också bara med antibiotika och det funkar inte. Och så gjorde vi samma sak och läste en massa böcker och så skaffade jag en massa grejer på egen hand och fick goda råd liksom att vad jag skulle äta liksom tillsammans med den här antibiotikan och då. Och det var baserat på det som de gör i Tyskland och Österrike och Schweiz och allt det här. Och där är de ganska bra på att bota den här sjukdomen. Jag sa att Justin Bieber har också Lyme disease. Jag visste inte faktiskt om det. Sen så jag fick massa meddelande också. Jag visste att av sådana julkisar så visste jag att Avril Lavigne har varit plågad av det liksom i evighet. Jag kommer ihåg att jag var en fan back in the day av hennes musik. Och det där att hon har länge kämpat med det. Men du ser här, alltså, du ser ju helt lysande ut. Men du har ju varit och solat någonstans. Har ni varit på resa innan det här hände? Jag har inte varit och solat. Jag sitter på balkongen, men inte. Tack! Inte har jag varit och solat. Jag har inte varit och solat. Men din flickvän? Ute med hunden. Vad har ni för hund? Labrador. Åh, hur den färg? Brun. Åh, vad heter den? Taco. Taco! Och hur gammal? Taco är lite över ett år bara. Åh, det där är okej. Men hör du, kan du berätta nu om Marinated att det verkar som... Vad är det som är annorlunda? För du vet att jag är inte någon musikalisk människa, men det bara lät så jätteannorlunda än tidigare. Vad är det som är den där skillnaden? Alltså jag tror att skillnaden är att jag älskar bra popmusik. Liksom. Det är ju det som jag är ganska tudelad som artist på det sättet. Jag tycker om liksom rå hiphop, både gammal och ny.
och sånt som är, liksom är på det sättet okommersiellt och sånt. Men så tycker jag också om poplåtar. Jag har gjort mycket sånt som är som Cloud, som mina största låtar, har ju varit liksom crossover-låtar. Men det här är ju kanske inte, det här är ju inte lika pop som det. Det är ju råare skulle jag säga bara. Men det här är något i soundet som vi har sökt också med mixningen och sånt. Så liksom det är lämnat lite råare och det är inte så... Det går att fixa allting i studion så mycket nu för tiden. Och det har gått länge, men det går ännu mer hela tiden. Så det är liksom lämnat lite liksom, inte misstag, men så som musik gjordes förut, att det liksom, man korrigerar inte saker så mycket. Så där är det väl ganska, det är liksom bara råare, tror jag, kanske. Men det kräver säkert... Och sen den här produktionen är ju liksom en jättestor del, att han, Tom Jones, är liksom, vi har ju aldrig träffats, vi har bara via nätet liksom, så liksom inte bara bra på att göra beats och trummor och allting låter liksom råa, låter liksom så hiphop som det bara kan låta. Men han är också otroligt musikalisk, att han spelar alla instrument i världen. Och där är liksom också live-instrument med som han har spelat, det är inte bara programmerat med samples. Du har ett eget skivbolag nu för tiden. Jag vet, det är så svårt att uttala. Hur ska finnarna kunna uttala det? Non genre? Ja, alltså det, ja, det var ju dumt att välja ett sånt, men alltså, non genre låter ju helt bra. Non genre? Ja. Non genre. Ja. Berätta om skivbolaget. Alltså, vad sa du? Nu bröt det. Berätta om skivbolaget Non Genre. Nu hör jag inte. Nu hör jag det igen. Ja, berätta om ditt skivbolag. När har du startat det och kommer du att bara ge ut Red Drama eller något annat också? Alltså, jag har startat mitt bolag för, vänta nu, kanske 2014. 2015. Jag har gett ut en låt, jag kommer inte ihåg vad det 2016 kanske gav jag ut en låt via det. Jag menar att det är egentligen liksom, alltså det är bara jag har liksom skapat det bara för att nu för att vara en kanal för min egen musik. Kanske någon dag så kommer jag att ge ut också andra artister, men att jag har inte liksom, det är inte så att jag är ett stort gräl, jag har ju varit på Sony de här sista åren sedan 2012. Vi är på god fot och vi är liksom, det är inte liksom sådär dramatiskt, det skulle vara coolare, det skulle vara ett dramatiskt grej på gång. Men att jag inte alltså, de ville inte ge ut det här, så sen slog jag huvudet i väggen så länge att jag fick dem att gå med på till sist att okej, då får du ge ut det själv, allt det där. Inte gick det helt lätt, men att vi är liksom på helt god fot och man får se hur vi kommer att samarbeta i framtiden tillsammans, men i alla fall så... Så nu så kommer jag att ge ut, jag har många låtar färdiga som väntar och jag kommer att ge ut i ganska snabb takt liksom ny musik. Att kanske för att jag inte har kunnat göra på länge, men också det är bara för att jag är liksom inspirerad och jag känner att jag har, det föds igen ny musik och jag vill också göra det mer i en sån takt att jag inte, att man, när den låt är gjord så att man inte sitter och filar på den i 6 månader och planerar och sådär tills den är helt död. Och sen ger man ut den utom, hellre ger jag ut den och sen är jag lite så att oh shit, att jag borde kanske spela in den där tredje versen på det. Det betyder inte att jag inte gör saker ordentligt, men jag försöker göra det. Just nu i alla fall så försöker jag göra musiken på det sättet att det ska ha en sån där någonting spontant i sig och någonting som just den stundens känsla får det liksom inspelat. Jo, men det krävs mycket självförtroende att du måste ha kommit till en viss nivå för att låta det vara så där lite rått och låta misstag komma. För sen kan den där misstagen också faktiskt bli det bästa med hela grejen. Men det krävs ju ganska mycket att våga göra det. Det krävs, men alltså sanningen är att jag är helt lika nervös som alla andra. Eller inte vet jag hur det är, men många kollegor som jag har pratat med, så nu är det ju nervös. Nu, alltså jag var helt skitnervös att ge ut ny musik, alltid. Så inte det så att jag är så självsäker att jag var så att alla kommer att ha, igår kväll var jag så där, min flickvän måste höra på det, min sambo, att alla kommer att hata den och den är helt skit och de kommer att vara så där, de kommer bara att vara vänliga och säga att ja, det här är helt okej. Okay. Men sen här liksom, det är liksom ett oändligt problem om man sitter och tänker hela tiden på att vad kommer människor att tycka, för att det går inte att göra musik så här länge så att inte någon alltid skulle tycka att hey, din första skiva var bäst, din andra skiva var bäst, din sista låt var bra, det där var inte bra. Liksom det är ju inte det handlar om, utan jag har jobbat så länge med mig själv också att komma, för att jag är så självkritisk, så jag har jobbat jättemycket på att komma till den punkten att
att jag kan bara liksom göra det som känns i den här stunden rätt och ge ut det. Och sen det som händer, så det händer. Och jag måste också liksom, vad heter det? Jag måste ta ansvar för det. Att liksom, det är på gott och ont. Att sen om jag är ute och liksom, att om nu alla säger att okej, vad är det här nu? Hallå, om det här låten, att den här är ju helt shit. Så då måste jag kunna ta emot det också utan att liksom, klart man ska bli ju besviken om det går så. Men det är också risken man tar om man gör det här. Vet du, en musikerkompis sa till mig att det finns en regel, hör du mig? Det finns en regel som säger att fast du är världens bästa artist eller mest älskade artist, att du är Beatles, du är vad som helst, så finns det en regel som säger att 30% kommer alltid att hata. Ja, nu, alltså, nu är det liksom, jag tror själv att skulle det vara så jag går in, jag ser ingenting. Det är ganska härligt när problemet är att det är så ljust att man ser ingenting. Det där, jag tror nog det att om man gör någonting som alla människor tycker om, så kan det nog inte vara hemskt bra. För att det där, då betyder det ju att liksom, någonting är fel med det om ingen tycker att det är dåligt. Liksom. Ja, men det finns ju inte någonting som alla ska tycka om. Nej. Det finns inte. Men det här, alltså det här är ju helt guld vad du har släppt nu. Sitter du nu och följer hela tiden på hur många lyssningar du får? Och... Ärligt, ja. Som ett litet barn på julafton. Det känns sådär man helt, ja. Försöker att inte hela tiden bara kolla att vad människor kommenterar. Men nu gör man det. Speciellt, alltså, skulle jag ha jämt och stadigt släppt ut ny musik alla de här åren, så inte blir man ju nonchalant, men kanske man då ska vara, men nu är det speciellt viktigt för mig på något sätt också, det att jag ger ut, just det att jag ger ut det själv och nu just, jag har ingen som promoterar mig. Jag har ingen promotor just nu överhuvudtaget. Jag kommer nog att, måste se nu hur saker går, men att det där, det gör ju att det känns liksom också, det är bara jag. Så det där, så det gör kanske att man är nog liksom lite ännu mer att kolla vad till, att vad säger människor. Jag ska inte slicka reven och gå här nu, men det där, det är liksom, du behöver nog ingen promoter, tror jag. Och vi väntar nu på nu njuter vi det här, och sen när kommer nästa singel? Nästa singel kommer, ska vi säga så, att under en månad. Mycket bra. Nu ser jag att någon frågar att, för det första det viktiga, har ni vin i glaserna? Jag har Coca-Cola, vad har du? Jag har inte vin i glaset mer. Okej, mycket bra. Och sen den andra frågan, att vad är det bästa med att släppa en ny låt, frågar Korpela Ida. Hur ska jag är för dålig, jag ger ju aldrig någon korta svar. Det bästa med att släppa en ny låt är att det känns alltid nytt. Jag blir aldrig van vid det. Det är det bästa. Är det det värsta också? Det bästa, det är också det värsta. Ja. Hej, hör du? Alltså, miljoner tack för att du var med, och förlåt att jag har tagit jättemycket din tid. Men, nej. Tack. Njut nu av det här på riktigt, alltså på riktigt. Alltså guld, bra jobbat, och vi hörs. Vi hörs, yes. Sköt om med. Tack alla. Ida. Hej. Naja, vad roligt. Oj. Alltså nya singeln heter Marinated av Red Drama. Vilken fin kille. Och tack för att ni skickade frågor också. Tusen tack. Hörrni, nu är det fredag. Och det betyder att nu jobbar vi några timmar ännu. Tills klockan är 18 eller 19. Titta, mina luntlappar här överallt. Och sen, och har vi inte något jobb, så då har vi inte något jobb. Men då kan man hitta ändå på en liten rutin för att fira att det blir veckoslut. Jag tror att speciellt om man inte har något jobb eller rutiner, så då får man hitta på dem och låtsas lite. Så klockan är 18, så går vi i bastun om vi har en, eller badar badkar, eller vad man tycker om. Och är extra snäll med sig själv, kom ihåg det. Special times, man får förlåta för att det inte riktigt allt nu blev tipptopp och perfekt, och lunchen blev en banan. Och så är det med den saken. Och jag ska nu gå och editera material och äta bananen. Jag bara visar ju den åt er. Jag ska äta den. Och så ses vi på måndag. Jag kommer ha en helt otrolig gäst på måndag. Alltså, och jag är lite nervös för att det är lite sådär
lyskärnan, heter det så, att den här gästen kan göra lite vad som helst. Och det är live, så jag vet inte vad som kommer att hända, men jag tror att det lönar sig att titta, för att det kommer att bli lite special. Ses på